Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag tänkte jag att vi skulle göra någonting som jag inte har gjort på ett tag. Och det är nämligen hudvårdsprodukter under 200 spänn som jag tycker verkligen är så bra. Och det var länge sedan jag gjorde lite hudvård som är i budgetklass tycker jag. Så det ska bli jättekul att få dela med sig av lite favoriter. Välkomna hit om ni är nya här, jag heter Margareta. Jag lägger upp skönhetscontent alla dagar i veckan tänkte jag säga, det gör jag inte. Alla veckor varje år. Jag är så taggad, jag älskar hudvård. Och hudvård behöver inte vara svindyrt. Men det finns några riktigt bra guldkorn. Så jag tänker att vi hoppar in i den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och så börjar vi någonstans. Jag tror jag börjar med en sak som jag pratat om ganska mycket senaste. Det här är L'Aquila's rengöring. Den här heter Silky Soft Foaming Cleanser. Den här varianten som jag håller i är fortfarande plomberad här som ni ser. Men mitt exemplar som är i badrummet just nu såg bra och sliten ut. Så jag tänkte att jag tar fram en ny och fräsch. För det har jag beställt den. Så att jag har en ny och fräsch när den är slut. Det här är en supertrevlig rengöring. Jag har recenserat hela L'Aquila's sortiment här på min YouTube-kanal. Och ni vet redan att jag tycker om den här. Men den här är så bra. Jag älskar den verkligen. Alltså det är en väldigt härlig, den är verkligen silky som den säger. Den kommer ut med typ som en kräm eller lotion med lite flötighet i sig. Och sedan direkt när det kommer i kontakt med vatten så blir det ett lödder och sköljer jättefint av. Ta bort smink, helt ok för att inte vara en oljerengöring. Tvättar ansiktet fantastiskt, känner inte att jag blir torr eller stram på något vis. Den är skittrevlig verkligen. Och det här är nog det från L'Aquila som jag kommer fortsätta köpa om och om igen. De hade jättemycket trevliga produkter men den här tycker jag verkligen sticker ut. Och jag gillar inte jättemycket rengöringar. Rengöringar brukar inte vara det som jag såhär bara, oh wow, that was so good. Utan jag har en hög som jag tycker bra om. Jag tror att jag har 3 stycken eller någonting, 4 kanske till och med i den här videon. För att rengöringar är speciellt sådana som du använder varje dag. Och det är väl det du gör med din rengöring. Du vet, man vill inte att de ska vara för dyra. För då kommer man ju liksom, ja men du vet, det blir inget bra. Man går igenom mycket rengöring liksom om man rengör ordentligt. Och den här är i alla fall skittrevlig. Silky Soft Foaming Cleanser från L'Aquila. Och jag tänker att jag hoppar direkt in och gör en oljerengöring. Även den här är ny för att jag hade ingen öppnad nu. Men jag har alltid den hemma. Det här är en av de bästa barnklänserna i prisklassen. Och det här är från märket Indie Beauty. Som tidigare har ägts av och startats av Therese Lindgren. Och det är så trevligt. Det här är alltså deras cleansing balm. Det är ett superbra rengöringsalternativ om du är känslig eller så. För den har ingen parfym. Inte speciellt mycket typiskt irriterande ingredienser i sig. Älskar förpackningen. Väldigt bra pris. Ta bort allt smink, allt solskydd, vattenfast mascara. Allting, den är verkligen svinbra. Den är ganska tjock i konsistensen och den är väldigt, väldigt oljig. Det brukar finnas 2 typer av cleansing balms. En mer oljig variant som det här är, och då tar det också bort allting. Eller så finns det typ mer ett sorbetliknande konsistens som man brukar prata om. Och det är alltså typ att den är mer lättare och så. Vilken man gillar bäst? It doesn't matter. Så här under värme liksom, under sommaren och så, då använder jag gärna en sorbetliknande, därav att jag inte hade den öppen nu liksom. För att jag är redan så himla varm och kladdig och så. Och den här är extra bra när jag är extra torr typ i vinter och höst och så. När jag gärna återfuktar även det här steget. Svin trevlig rengöring. Tycker att den funkar bäst med att massera in på torr hud. Ta lite vatten, emulsion liksom, vad heter det? Emulsifiera, jag vet inte hur man säger det på svenska, whatever. Och sen ta bort med typ en blöt liten handduk eller så. Tycker jag är bästa sättet. Men det funkar bara med vatten också. Skölja bort. Svintrevlig rengöring. Ska vi köra lite AKO? Jag får så ofta frågor från AKO. Och jag har inte testat jättemycket från AKO. Men jag har 2 stycken produkter från AKO som jag har köpt flera gånger. Och som jag tycker är svinbra alternativ. Vi har deras Hydrating Booster. Som är ett... det är ett serum. Och det är typ ett fuktgivande... Vad ska man säga... Ganska, jag ska se om jag kan få ut lite nu, den verkar ha, nej jag tänkte säga, är den slut, men den är bara halvtom nu så. Den hade nog bara lagt sig lite, men gud. Ja. Den är jättetunn, jättelen, super återfuktande. Och som ni ser, den är ganska högt, eller den är ganska mycket parfymerad om man tycker att det är irriterande. Men jag har inte upplevt någon irritation, den är superlätt på huden. Ger inte super mycket lyster, vilket jag tror är bra för att många kan ibland bli så här. Åh, jag tycker att allt är så glansigt att du vet så. Och den här är inte riktigt det. Men den är superåterfuktande och går in i huden fantastiskt fint. Det här är faktiskt en av de
bättre hyaluronic acid serumen som jag har testat i prisklassen. Kostar 199 kronor, så den klarar sig precis på 200 kronors gränsen. Men jag tycker att den här är jättebra. Den släpps tillsammans med ett vitamin C-serum, eller booster då som de kallar dem. Och det är också trevligt. Men jag tycker mycket mer om det här och jag använder det väldigt gärna. De säger att det ska hjälpa till typ för att förbättra hudens elasticitet och så. Och det gör det kanske. Men den är verkligen en fuktbomb. Och jag tycker att den är väldigt, väldigt trevlig till det. Den andra saken från Ako är någonting som jag tidigare har varit kärva. Men gud, vilket skräp. Men jävla vad jag har tyckt om den sista året. Den här är nog, ja den här är ungefär halvfull, och jag har haft den så någon gång i våras. Det här är Renewing Face Oil från Ako, och det här är alltså en olja som är otroligt lätt och trevlig. Jättefin i smink eller på smink, alltså typ om man har foundation och så, men den är så lätt i konsistensen. En sak som många luktar så gott också, en sak som många också använder oljor till, är att man lägger hela sin hudvårdsrutin inklusive nattkräm och allting, och sen avslutar man med olja för att låsa in allting. Vilket är väldigt, väldigt trevligt. Speciellt om man har torr hud. Och ja, alltså den här är skittrevlig verkligen. En av de bättre. Samma sak här. Jag tror att den här kostar ungefär som serumet. Men lite billigare tror jag. Jag tror att jag betalade kanske 159 sist eller så. Har haft den här flera gånger också. Jättetrevlig olja. Och det är verkligen två kanonprodukter från Ako tycker jag. Som jag vet också är otroligt omtyckta. Sedan ska vi hoppa lite till Budgie, och nu är vi tillbaka på rengöringarna. Jag har pratat om de här väldigt mycket på min Instagram, med all rätt. Budgie är ju ett K-beauty, alltså ett Korean beauty inspirerat märke som finns på Kix och ägs utav koncernen som ägs av Kix. Så man kan säga att det är Kix egna märke, eller man ska säga. Och de släppte en hel avocado range, och jag tycker jättemycket om krämerna, ögonkrämerna och så, men rengöringarna. De har också ett cleansing balm och en typ, vad ska man säga, är det gel? Ja, water gel cleanser. Och jävlar vad dessa är trevliga. Jag sa det direkt när den här släpptes och jag testade den första gången. Det här kommer bli en fan favorite. Och det, alltså den är så bra. Det är en gel, den är väldigt lätt på huden. Den rengör ansiktet så fint utan att irritera. Den är så jävla trevlig. Och cleansing balmet är lite som jag pratade om tidigare. Mer av en sorbet än en olja. Och den löser upp allting. Det jag inte, vad ska man säga, anledningen till varför det här inte blir den bästa cleansing balmet ever, är att jag tycker att 65 ml den här flaskan, det är lite snålt. Vad har då Indie Beauty? Det är 100 ml. Och Indie Beauty är billigare om man säger. Men den är så lätt på huden. Den återfuktar jättemycket. Det är fint, den tar bort allt smink, allt solskydd, och den här kombinationen är dödlig. Skillnaden också på den här och Indie Beauty är att den här har BHA i sig, vilket betyder att den är liksom exfolierad lite grann, så att fukten sen kan tränga ner, och det är väldigt trevligt. Den har också ingredienser som niacinamid som ska göra huden elastisk och mjukgjord och smidig, och det tycker jag att den gör. Men alltså, face cleanser kan vara en av de bästa jag testat på väldigt länge. Och de här är jättetrevliga. Så här har ni verkligen fyra stycken löjligt stabila cleansing tips alltså. Svinbra. Jag har ett par eye masks som jag har pratat om på min TikTok och Instagram och så. Den här har gått lite viralt på TikTok nu på senaste. Men det här är ifrån märket Pure and Care. Jag har köpt mina på normal. Och det här är alltså såna här små, jag ska se om jag kan visa er, såna här små eye patches ni vet som man sätter under ögonen. Och det här är några av de bästa eye patches som jag någonsin har testat. Och det säger en del, vad mycket skräp det var den här. Det säger en del, för att jag har testat ganska mycket sådana. Den här kostar typ 65 spänn på normal. Det går säkert kanske att köpa någon annan ställe också, men jag har köpt den på normal. Och innan jag såg att det här tog av, alltså att den här sprang iväg och alla gillade den här, då sprang jag och köpte en paket till, för att jag var så rädd att den skulle sälja slut de här för alltid, som det alltid är när någonting går dunderpoppis. Men de här är så himla bra. Återfuktar, härliga, ljuvliga, små patches som jag verkligen kan rekommendera. Så vill ni ha ett par billiga alternativ ögonpatches som ni kan använda varje dag, eller när ni vill göra något speciellt, these are your guys. Kostar lika mycket som många singel, alltså ett par patches gör, och de är supertrevliga. Sen ska vi prata om en gammal favorit hos mig. Den här storleken kostar under 199 kronor, eller under 200 kronor. Det här, just det här locket, nu ska vi se här. Åh, nej.
Varför vill den inte? Aha, förlåt, det var skruv på det här. Det här locket är ju från Hello Kitty-kollektionen. Men Glow Tonicen från Pixi är ju en av mina mest använda hudvårdsprodukter genom tiderna. Jag vet inte hur många videor jag har pratat om den i. Men det här är en exfolierande toner som är magisk. Ger lyster, exfolierar bort döda hudceller, tar bort orenheter. Jag älskar att använda mina orenheter här längst. Ni ser genom min foundation att jag har små finnar alltid när jag har mens och sånt. Och den här är bara... så jävla ljuvlig. Jag älskar allting med den här. Så vill ni ha en bra nybörjar exfoliering så tycker jag att det här är ett jättebra alternativ. Och då kan jag säga också att börja inte använda morgon och kväll utan kör typ några kvällar i veckan. Och sen kan ni öka men aldrig mer än en gång om dagen skulle jag säga. Skittrevlig exfoliering. Sen har jag två stycken återfuktande och lugnande produkter som är typ samma fast ändå väldigt olika. Och den här... jag skäms lite, men jag har använt den här ganska många månader och har nästan inte pratat om den alls. För jag är så rädd att den här ska gå viralt och sen får vi aldrig se den igen. Åh! Det här är alltså från märket Naturi, jag vet inte om man säger så. Och det här är en skin conditioner, kostar lite mer än 100 spänn för den här jävla flaskan på 500 ml. Och det här är typ lite likt på samma sätt som jag använder vegan kombucha essence ifrån Dr. Circle eller så. Så klappar jag in den i huden i lager för att få den sjukaste återfuktningen, plumpen i huden och så. Och alltså den här är helt sjuk. Och det här är alltså till skillnad från en toner så är alltså det här en essence. Så det jag brukar göra är att jag tar lite i handen, gör så, plupp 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 plupp, låter det sjunka in lite grann, tar lite till, plupp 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 och så håller jag på så några gånger tills det känns som att det inte sjunker in längre innan serum. Och jävlar. Åh, det här är typ mitt hemliga vapen. Innan jag lägger upp den här videon så ska jag på riktigt gå och beställa en eller två och ha hemma. För att du vet, jag är så jävla rädd. För den här har gått viralt förut. Alltså nu snackar vi för ganska många år sedan. Och då fanns den inte att köpa på typ 2 år. För att de hann inte med. Och ja, det här är liksom... This is amazing. Alltså jag gillar det här så mycket, så återfuktande, så lystgivande, så allting. Så vill ni ha ett riktigt budgetalternativ till typ vegan kombucha essence och så, då är det här the way to go. Sen har jag en sån här mellanprodukt igen som är typ ett serum eller typ en essence eller så. Jag gillar att använda den som ett serum. Och den här är faktiskt ifrån Nivea. Och det är deras Hydra Skin Effect. Och det står att det är ett 20 seconds boosting serum. Och som ni ser har jag använt ganska mycket. Jag öppnade den här i början av maj kanske. För det är efter att vi flyttade tillbaka till Kalmar öppnade jag den här. Och den här är ganska rinnig men ändå flötig, eller vad ska jag säga. Väldigt lik AK-serumet. Den här är det sjukaste från Nivea. Alltså jag trodde typ inte mina ögon när jag använt den här. Så plumpad, så återfuktad, helt fenomenalt trevlig. 100 ml, det är sjukt bra. Speciellt eftersom de påstår att det är ett serum. Jag tycker att den funkar alldeles utmärkt som ett serum. Jag har använt faktiskt den här och AK:n ihop en hel del. Och den i kombination är dödlig alltså. Den här tror jag att den här finns för typ, jag vet inte, 100 spänn på typ maxi. Alltså den är ljuvlig verkligen. Så det är riktigt plump och återfuktande rekommendation alltså. Och det är det jag har att bjuda på idag. 10 hudvårdsbästisar under 200 spänn. Det är inte alltid lätt att hitta hudvård som är riktigt bra under 200 spänn. Men det finns ju såklart. Och mycket finns där ute också. Man ska bara lyckas som... ta bort all skit, för det finns så mycket mer skit under 200 spänn än över 200 spänn. Det finns otroligt mycket skit över 200 spänn också. Missuppfatta mig inte, men ni förstår nog vad jag menar. Men tack så jättemycket för att ni kikade på dagens video. Jag hoppas att ni har tyckt om det. Och som sagt den här. Jag har länkat alla produkter här nere för att precis som vanligt om ni är sugna på dem. Tack för att ni kikade, så syns vi igen snart. Hejdå.